Ho, ho, ho! God jul på er och god morgon! Vi kanske ska tipptappa lite grann och hålla det lite lågmält, va? Det är tidig morgon, det är måndagsmorgon och vi är tillbaka med nytt avsnitt av julkalendern. Jag vill, med det sagt så kliver vi in i den sista hela veckan. Idag är det den 16 december och det är dags för en ny utmaning, vilket kommer bli sjukt kul. Tack förresten till alla som har varit med under hela den här resan. Det är sjukt ändå att ni är inne på avsnitt 16. Tänk att ni sitter och kollar på mig och gjort drafts varje dag i 16 dagar nu, vilket är rätt, det är rätt sinnes egentligen. Välkomna tillbaka ska ni vara i alla fall. Mitt namn är Frolle och det här är lucka nummer 16. A, B, C och så vidare och så vidare. Dags att gå från A till Ö och plocka den spelare vars namn är närmst vald bokstav. Alfabetet challenge. Jag fattar inte sånt. A, B, C draft. Alltså alfabetet draft. Det kan ju bli skitbra, men det kan också bli hur dåligt som helst. Och reglerna då är alltså att vi ska välja liksom, vi börjar från A och den som är närmst A nu på första valet blir det. Och sen blir det B och sen blir det C och så vidare. Och så fortsätter vi genom hela alfabetet. Så jag tror det kan bli fränt och bra på något sätt. Förresten, om ni bor i Göteborg, håll utkik under veckan på vad jag kommer skriva här eller vad jag kommer nämna här. Och även på Instagram och sånt där inför lördag. Jag bara säger så. Jag säger inget mer idag, så ni får hålla lite utkik. Men vi går in i en draft. 300 FIFA-poäng. Ni har redan droppat en like, så jag vet att ni är redo där. Vi ska se här om vi ska köra en 4-triple-2 idag. 100% att vi ska välja den. Och nu börjar vi alltså på A. Ja, det är ändå sjukt att Agüero. Jag tar jättegärna, alltså visst är Ronaldo hade varit finare, men att Agüero börjar på A, då blir det ju han. Så då väljer vi honom där och hans striker-kollega då kommer börja på B, eller närmsta helt enkelt. Det blir Cristianos. Hans jämpelse, eller hans ägkortet. Dra mig bak, men det blir du, för kolla här. B finns inte, då kommer ju C där. Och då blir du Cristiano Ronaldo. För vi kör på förnamn på Cristiano, för det står, vi tar det som står på kortet. Är ni med på vad jag menar? Så hade det stått liksom Peter Lukaku, som han inte heter, han heter Romelu, så hade vi tagit R. Men Cristiano Ronaldo där, bam. Och det där är ju en strike force som faktiskt kan bli någonting. Okej, då är vi på C nu. Och där har vi David Silva och vi har Dybala på D, som är närmst. Bruno Fernandes är ju liksom redan förbipasserad, va? Efter det kommer A, som det är i David Silva, så det blir han, sånt här blåkort. De här bara kryllar ju in, det är även en blå eller grön länk där. Okej, nu är vi på D nu. Och då är det Kevin De Bruyne. Den tar man ju 100%. Det här är ju rätt så skapligt fin start, men det är lite svårt. Någon av dem där måste spela CDM i så fall. Då är vi på E nu alltså. Och det har vi ingen, och sen har vi E, F, G. Och då är det Ghana Gay. Kanté, det var ju dunder att få välja där alltså. Men, där har vi franska ligan, Ghana Gay, bop. Och så kollar vi sista CDM-en. Då har vi, vad var vi på? E, då är vi på F nu. F, A, B, C, D, F, H. A, B, C, D, E, F, H, J, K, L. Är det K? J, K, I, J. Åh nej. Det är IJK, då blir det ju Ilarmendi, eller hur? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, ja. Skit. Jag kan knappt alfa. När var det man räknade alfabetet senare? Vi har chans på Kanté igen, men det blir Ilarmendi som får kliva in där. Så vi har bara en länk än så länge. Då är vi alltså på A, B, C, D, E, F, G. Okej, G finns det ju ingen här. Nej. H finns det ingen. I. Nope. J. Ja. Jordi Alba. Då blir det han, va? Om jag råkar göra fel här idag, då får ni banne mig ha lite överseende med det alltså. Men, och så tar det lite längre att drafta också. Då var vi var på, vänta nu. E, F, G. Då är vi på H nu. H, H, H. Då har vi Bartra, José. H, I, J. Då blir det ju José Fonte. Vilken pace. 36 i pace. Det är sinnesdålig. Det är alltså. Men det är i alla fall en länk där. Så där ja. Så det är i alla fall någonting som sker liksom. Men ni med vad jag menar? Och Ilarmendi länkar där också till David Silva. Ah, ja. H, då är det I nu då. I. J, K. Då blir det alltså. Kiner. Alltså. Det är ju inte heller någon kemi.
hit liksom, det kan jag inte säga. Då är det J nu, eller? Det måste ju bli J. J är det nu, och då blir det alltså Kimmich. Och det är också skit när det kommer till. Det är så fina kort dock. Då är det J nu, bopp. Och så är det K nu här nästa helt enkelt. Så ett K, och vi ser om vi får någon. K, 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 nej. Då kommer det bli Neuer, va? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Nej, M, nej, N, Neuer, ja. Bopp, då är det alltså Manuel Neuer där. Och så där är laget. Så där skulle vi kunna göra för att få mycket högre kemi egentligen. Det är ju inte helt dumt alltså. Vi gör så länge. Och sen staplar vi ut här. Så då är det alltså KL. Då är det L nu då för oss. Eller är det M? L va? Jag tror det. Så L, M, N. Då är det Navas. Det känns som jag gör bort mig här alltså. Som att jag gör fel på flera ställen. Vad är det för utmaning? Då är det M nu. Då är det Müller helt enkelt. Thomas Müller, det är för sig med Kimmich där, men det är ändå inte. Aj, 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 då är det en nu. Där, kolla, Müller ger ju mer där. Så där ger de ju mer, men hade han ökat där egentligen, om man hade bytt plats typ, om man kör Müller där, man flyttar över David Silva istället, och sen skickar man upp den där, och så gör man så typ. Det spelar ingen roll om att han länkar där. Den här killen är ju ingen fin att ha där. Ah, ja. En vi ska göra nu, gissar jag. Pogba, Courtois, Insigne, Neymar. Den är fin. Den är fin. Fast den är ingen i kemi. Pogba hade varit mycket bättre egentligen, ja. M-N-O är det nu då. O-O-O. O-P. Nope. Q. Nope. R. Nope. S. Ja, sån. Det är ändå. Frågan är, vart vill man spela sån då? Där, eller? Och sen vill man egentligen ha in då. Känner man mer på att spela in Kevin De Bruyne som cam då, eller? Det gör man nog inte med Kimmich. Ja, det är om man byter plats så där då. Ja, vi kör så där nu, ska vi se bara. Bara för att kunna lira. Men han tappar vi Ronaldo, men Ronaldo har ingen länk. Oh, då är det P nu. Då är det Pizzi. Det var ju synd. Det var jättesynd. Carvalho hade faktiskt varit jättebra att kunna länka med både Ronaldo och ja. Pizzi. Höger mitt. Ej. OPQ. Ska vi se då. Har vi någon på Q tror ni? QR då. S T U V W X Y Z. O E Ö finns ju knappt här. Då blir det A igen, B, C, och så har vi Carvajal. Tar vi an då. Carvajal alltså, där, han får spela där, ja. Det blir fint, han får spela mittback, det funkar. Det här, vad är detta? Det känns som, okej, vad var vi på? OP, Q, då är vi på R nu. R finns det ingen här, S, Suarez. Kommer han lyckas länka in på någon vänster, tror ni? Men det blir ju han, det är inget att välja mellan. Men alltså, är ni med vad jag menar? Kommer han lyckas? Vi sparar han. Jag knatar igenom det här nu så får jag fundera sen, tänker jag. S, då är det T nu, då är det Turam alltså. Ifrån tyska ligan. För det är ingen annan på T, nej. T, U. U, U, U. Vi ser då. H, U, V. Finns det ingen här? W, X, Y, Z. O, E, Ö. Och så A, och så B. Då blir det Bernadeschi där. Han, nu börjar det ju lukta att vi ska in med Ronaldo igen. Ah, ja, vi knatar vidare här, ska vi se. Då är vi på V. Alltså, vad är det här? Det finns ju ingen. Då kommer vi bara börja knata. B, W, X, Y, Z, O, E, Ö, A. Nej. B, nej. C, ja. K, T. Visst. Det blir det. Då är det på W nu då, ska vi se. Fazio, Orban, Ismaili, Dante, Nelson, Semedo. Nej. W, X, Y, Z, O, E, Ö, A, B, C, Dante. Ej, vad dåligt. Här då. W, X är vi på alltså. Då är det Y, Z, detta för challenge. Då blir det bara A, B, C, Casillas.
Det här är alltså laget. Jag mixtrar med det här i alla fall lite grann. Så får vi se vad vi får ihop med det. Så här blir det till slut, va? Och det är ju inget lysande lag. Vi kommer spela Super Sub på Cristiano Ronaldo. Får vi se vem som höjer mest här helt enkelt. 82 blandar den på där. Och det blir det helt enkelt med Wisniewski som höjer lite på Bundesliga-spelarna. Det är inte den lättaste footdraft-utmaningen, det kan jag inte säga. Men vi gör väl så att vi hoppar rakt in i åttondelsfinal. Och vad möter vi för lag då? Vi har så mycket som... Oh, det här var bra. Med Mbappés 90 och sen tre ikoner runt honom. Och så stabil. Det här är riktigt, riktigt bra. Vi har också en ny taktik idag, tänker jag. Okej, idag ska vi verkligen försöka foka så. Jag ska sitta snudd på knäpptyst. Och så klipper vi till verkligen, verkligen, verkligen highlights. Där jag kan gasa igång och kommentera. Annars är det full fokus. Försöker gå så långt vi bara kan. Där är jag. Här är jag. Kevin. Skickar. Här då. Där är jag. Thomas! Oh, det är nära 26 minuter. Oh, kontring. Kontring. Vem är det som står still? Är det Son? Aguero, i första, där har vi den, så jag, vilket mål innan tilläggstid av Kun Aguero. Det där är ju dunderavslut alltså. Han kutar ner till hörnflaggan och bara pop, det där. Men det är jämnt, alltså hittills är det jämnt och jag bara fokar så mycket jag bara kan. Det är en duktig motståndare också, alldeles för tuff för att ha i första matchen. Ja, då kanske man rensar undan dem direkt typ. Här är jag, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo! Ah, det är... Oh, det där är ju sjukt. Det där är sjukt att den går fram. Där har vi den. Nej. Ja, nej, han får in den. Åh, oh, vad flax han har där. Shit, det är 1-1. Det där var... Alltså, det är dubbla gubbar som är där. Kom igen. Aguero. Nej. Ah, han läste den. Nej. Nej, alltså... Där är jag. Här är jag. Varför inte bara ta skottet själv? Oh! Ronaldo trycker i 2-2. Det där är så viktigt. Det där var lite oväntat faktiskt. Till och med jag trodde inte det skulle vara den kanonen när vi körde ett placerat avslut med Ronaldo. Men den sitter. Men det är en svettig match alltså. Bra. Så ja, där är jag, Neymar. Och så Ronaldo. Nej, okej. Där då. Så ja, 90:e plus 3. Det är Son som trycker dit en 3-2. Han kommer på bort det. Jag siktar faktiskt på Ronaldo för jag trodde han skulle vara i mitten. Han var ju i mitten, men han ville ju inte ta emot en boll onekligen, men Son kommer och frälser det här laget. Nu gäller det bara att hålla sista om det blir det till anfall alltså. Tveksamt. Huh. Bra Frolleman. 3-2. Och där är det slut. Det blir inget mer. Det blir inget mer. Jag firar med lite kaffe och så är det i kvartsfinal. Och i kvartsfinalen möter vi så mycket som 4-5-1 Rattle FC. Vi kör väl samma taktik nu då, att liksom fokus all in och snacka så lite som möjligt då. Så fokar vi. Kom igen. Det där är så tråkigt. Skämtar du med mig? Jag ska blocka skott och så skjuter han på mig istället. Där då, Son. Nej men, vad gör du? Aguero, vad håller du på med? Nej, han får igenom den. Han får igenom, oh, det är så sjukt tråkigt att det är 2-0 redan. I den passen av Aguero också innan där. Som är liksom... Ja, men den är ju så snett ute så att jag inte ska ta vägen. Jag har ju mitt supervapen i andra halvlek i form av Ronaldo, så är det ju. Men det är... Man vill ju kunna skapa någonting även utan den snubben. Kom igen då, hinda. Så ja! Vi har 2-1. Jag trodde verkligen inte jag skulle hinna skjuta, men Son gör mål och är tillbaka in i matchen. Nej, han får alltså ut... Aj. Ah, vad han är snabb, Sterling. Nej. Ah, det gör han snyggt. Skit, han leder igen. Eller igen, han leder med 3. Never mind, jag tänkte att det stod lika. Oh my, oh, okej, nu är det ju stressigt på riktigt här. Okej, nu är det faktiskt jobbigt, ja. Okej, nu får vi se då vad vi kan göra. Där.
Han gjorde det snyggt med Sterling. Han är ju så snabb, Sterling. Det är helt sjukt. Nej, vänta, vad är det som händer där? Nej, säg inte att jag går bort mig så mycket. Det är så tråkigt. Ja, nu är det över. Det är över. Det är godnatt och det är hej då. Jag kan inte göra tre mål. Och där blåser domaren av. Och det är så tråkigt så att jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag vet inte, jag är inte bättre på FIFA än vad det är just nu. Och det är skittråkigt i kalendern att jag aldrig går längre än till kvart eller semi. För liksom, det är klart, alltså, hade vi haft drafts där vi får själva bygga ihop den så att våra lag faktiskt ser ut som motståndarnas lag, ja, då kanske jag hade tagit mig till final i alla fall var tredje eller sånt där. Men bättre än så är jag inte på FIFA. Ni vet ju lite jag har spelat på senaste liksom veckorna. Otroligt tråkigt att se de här rewardsen också. Alltså brutalt tråkigt. Det är liksom i juletider. Som att det skulle liksom spela någon roll i det här. Sanchos, ja men du skojar. Ja, det är så dåligt. Det är så katastrofalt alltså. Kom igen. Nej, det är ju platt. Då skippar vi där. Ska vi se oss av, det är ett premium kvar väl. Eller bara ett jumbo. Nu öppnar vi där, guldpaket. Inte ens premium jumbo utan bara jumbo. Med bara massa kort i. Och vi har inte ens sån där, oh, det har vi faktiskt. Går det sakta då? Det gör det inte. Det betyder att det är skitspelare. Jajamän, vilken kul kalender och så vidare. Höger mitt Lamela. Skaffade vi inte en höger mitt? Eller hur var det? Jag kommer inte ens ihåg. Här har vi de här. Quaison. Vi gör så att vi lägger till då Lamela in i laget. Och sätter in där helt enkelt. Plus en i kemi för att han har exakt rätt position. Och det är en bättre spelare än Wilson. Tack så jättemycket för att ni har kollat på dagens avsnitt. Om ni tyckte om det så får ni söka på en like. Och så tar vi väl nya tag i morgon. Jag vet inte hur jag ska ändra på det här. Men det blir inte bättre än så här. Ja. God jul på er. Christmas.